Kollapsen av Silicon Valley Bank. Vad är det som har hänt egentligen? Silicon Valley Bank, förkortat SVB, är en amerikansk nischbank som riktar sig framförallt till techbolag i olika storlekar. Så väldigt förenklat, vad är det som har hänt? SVB har dragit in stora pengar på techtillväxten som har skett de senaste 10 åren. SVB har då valt att investera de här pengarna i obligationer, vilket i sig inte är något konstigt. Obligationer sjunker i värde i tider där räntorna ökar, det vill säga att SVBs obligationer har minskat i värde. Samtidigt så har techsektorn haft ett väldigt tufft år och velat ta tillbaka sina pengar som SVB har valt att investera. SVB har då tvingats att sälja de här obligationerna fast det har varit till en viss förlust. När kunderna har fått nys om att det inte finns några pengar och det är lite instabilt i banken så sprider sig en oro. Oron gör att alla vill ta ut sina pengar samtidigt och en så kallad bankrun är ett faktum. Banken står i en fullständig kollaps. Nu har du fått en kortfattad bild av vad som har hänt med SVB, men vill du läsa mer om det här så har jag skrivit ett blogginlägg med mycket mer detaljer. Det kan du läsa på avanzabloggen.se.